Välkommen till den 12:e delen i samhällskunskapsserien och den första delen som handlar om samhällsekonomi. Det här är också första delen som berör kursen 1A2 direkt. Och naturligtvis så ingår den också i kursen 1B. I den här filmen kommer vi gå igenom några grundläggande begrepp. Vi kommer börja med att kort förklara vad begreppet ekonomi innebär. Och sen kommer vi lite mer på djupet att gå igenom begreppet produktionsfaktorer som är viktigt för fortsatta genomgångar. Och för kunskap naturligtvis om ämnet ekonomi. Ekonomi kommer från ett grekiskt ord som är ungefär samma sak, oikonomis eller något liknande. Jag kan inte grekiska, men något åt det hållet. Och det betyder fördelning, hushållning av resurser. Det finns någon fördom kanske i samhället om att ekonomi handlar om pengar. Det kan det göra. Men det behöver det inte göra. Pengar är en resurs som ska fördelas och hushållas med. Så att pengar är naturligtvis en viktig del av ekonomi, men inte den enda delen. En annan sak som ska fördelas eller hushållas med, det är ju varor och tjänster. Till exempel matvaror eller andra typer av varor. Hur ska de fördelas? Hur ska vi hushålla med dem? Och inte minst resursen människor, folk, som är en central del i ekonomin. Vi ska koncentrera oss idag på ett begrepp som heter produktionsfaktorer, begreppet produktionsfaktorer. Och produktionsfaktorer är det som krävs för att producera någonting. Så faktorer för att producera. Och man brukar dela upp det här i områdena råvaror, arbetskraft och realkapital, och det ska vi gå igenom i de kommande slidesen här. Bilden jag har valt är visserligen ett dataspel, men kanske för många känt som ett brädspel, Settlers. Ett av många, många spel, både för dator och för brädspel, eller som brädspel, som handlar om att bygga upp en civilisation. Om man har spelat ett sådant spel så vet man att för att kunna vinna spelet eller bygga upp sin civilisation så behöver man vissa saker. Och det är helt enkelt det som är produktionsfaktorerna. Och vi ska börja med råvarorna. Och en sån råvara som man kanske inte tänker på eftersom vi är så omgivna av det hela tiden och har så gott om det i Sverige, är råvaran vatten. Den här bilden är ifrån Norrköping, en Google Earth-bild från Norrköping. Och anledningen till att jag har valt den är att den visar många saker, men den visar hur central Motala ström är för industrilandskapet i Norrköping. Norrköping är en stad som tidigt industrialiserades, inte minst textilindustri, och som på så många andra ställen i Sverige och i världen så byggdes industrierna upp kring vatten. Det var helt enkelt den kraften man hade att tillgå. Och det här så kallade strykjärnet, där fanns det vattenhjul som drev maskiner i textilindustrin. Men vatten är naturligtvis en råvara som krävs i många, många andra sammanhang.
efter vattenkraften kom ångkraften, och det kräver ju naturligtvis också vatten. Så att en mycket viktig råvara är vatten. Utan den skulle vi inte komma speciellt långt. En annan råvara som vi har ganska gott om i Sverige, det är skog. Helt enkelt virke och trämaterial. Så att när Sverige industrialiserades på 1800-talet och början av 1900-talet så var skogen en av de viktigaste råvarorna. Och det är fortfarande en av våra absolut viktigaste exportvaror. Och idag, 2023, så är det ju också en livlig diskussion om just skogen och hur den ska brukas. En annan råvara är odlingsbar mark. Den här bilden är från Östgötaslätten. Jag tror det är Skänninge som ligger här. Och man ser hur marken är uppodlad i små. Ja, de är inte så små, men från luften ser de små ut. Lappar här i ett lapptäcke. Små åkerlappar. Och ytterligare en råvara som vi har gott om i Sverige, en annan väldigt viktig exportvara för Sverige, det är mineraler. Till exempel järnmalm och andra mineraler. Och den här bilden är från ett dagbrott, alltså en öppen gruva i Kiruna, Malmberget. Så att det är några exempel på råvaror som är viktiga för den svenska ekonomin. Och naturligtvis många andra ekonomier också. Jag tänkte vi skulle börja bygga upp ett exempel här. Där råvaran är just skog. Så här har ju landskapet kanske sett ut i många, många tusen år. Och kanske, jag vet inte, jag är inte geolog, miljontals år kanske. Så att råvaran finns här, resursen finns här. Vi ska fortsätta exemplet, men först ska vi gå in på produktionsfaktorn arbetskraft. Alltså humankapital som man säger idag. Den brukar man dela upp i två delar. Dels kunskap. Att arbetskraften behöver kunskap. Idag är ju det här naturligtvis en otroligt viktig del för varje ekonomi att utveckla det så kallade kunskapssamhället. Man satsar väldigt mycket på utbildning, på forskning och så vidare. Kanske att man hör mer om det än om rent kroppsarbete idag. I en utvecklad, industrialiserad eller som i svenskt fall då postindustrialiserat, det så kallade kunskapssamhället, så är vikten av kunskap minst lika hög som vikten av möjlighet till kroppsarbete. Idag kan maskiner genomföra väldigt mycket av det arbete som tidigare krävdes kroppsarbete för. Och förutsättningen är att vi har kunskap om maskinerna, men också att kunna framställa och uppfinna maskinerna. Och om man tar exemplet jordbrukssektorn, så för inte speciellt länge sedan så var en stor del av Sveriges befolkning sysselsatt med jordbruk. En stor majoritet var lantbrukare helt enkelt. Så att en väldigt stor majoritet var lantbrukare och producerade för hela landet. Mat framför allt. Och det var ju i stort sett så att man producerade där man själv åt.
Och då krävdes det väldigt mycket kroppsarbete. Var väldigt arbetsintensivt. Så att i princip var och en var tvungen att vara med att jobba med att få fram den mat man själv behövde. Idag så är det cirka 1% av befolkningen som är sysselsatt med jordbruk. Men vi producerar ju ett överflöd av vissa varor och vi kan importera det vi inte behöver. Så att 99% av befolkningen idag minst kan syssla med annat och vi har ändå mat på bordet. Så att det har gått ett skifte ifrån intensivt kroppsarbete till att vi får kunskap om exempelvis hur man effektivt producerar mat, importerar mat och så vidare. Och i vårt exempel här, för att vi ska kunna bruka skogen, så behöver vi ju människor, kapital, humankapital. En annan produktionsfaktor är det som man brukar kalla för realkapital. Och vad är då det? Jo, det är till exempel de byggnader som krävs för att producera. Ja, inte minst fabriker då. Men det kan ju vara annat som garage och lager och kontor och så vidare. Skolor. Ett annat exempel på realkapital är transportmedel. I det här fallet järnväg, men det är ju naturligtvis vägar, luftfart, hamnar och så vidare, sjöfart. Och ett tredje exempel är maskiner för att kunna producera. Och som jag sa i den tidigare sliden, när det gäller humankapital så har maskinerna idag tagit över väldigt mycket. Och i dagens samhälle, det hinner vi inte fördjupa oss i här, men så pratar man ju om att en stor del av alla arbeten kan presumtivt tas över av maskiner, av datorer, robotar. Man räknar med att minst hälften av alla yrken i USA skulle kunna ersättas av olika typer av maskiner, datorer, robotar. Så att i dagens samhälle, IT-samhället, informationssamhället, så har till och med humankapitalet minskat i betydelse. Vi måste ju naturligtvis finnas för att kunna producera och uppfinna maskinerna. Men sen kan de ta över mycket av arbetet. Och i sin linda ser vi ju nu hur artificiell intelligens, AI, tar över mer och mer av arbetet på olika fronter. Och i vårt exempel så krävs det någon form av byggnader, realkapital, för att kunna ta hand om virket i skogen. Det kan vara ett sågverk, massa fabrik eller något liknande. Den sista delen i produktionsfaktorerna är infrastruktur. Och det är det som knyter samman det övriga, så att säga. Det kan vara telefonnätet, alltså mobilnätet idag. Järnvägar som vi såg tidigare. Vanliga vägar, bilvägar. Hamnar. För att inte tala om internet. Alltså den strukturen som knyter samman människor, järnvägsstationer och så vidare här.
Man pratar ju också om kommunikation, och kommunikation det är ju en interaktion på olika sätt, antingen via telefon eller att man åker tåg fram och tillbaka eller kör bil eller i lastbil, båt eller kommunicera på annat sätt via internet. Det krävs infrastruktur för att kunna kommunicera. Och i vårt exempel här som får avsluta så krävs det någon form av infrastruktur för att människorna ska kunna knytas ihop med arbetsplatsen, med avverkning och så vidare. Så att mycket av grunden, och det vi kommer tillbaka till i de kommande avsnitten om ekonomi, bygger på att vi har produktionsfaktorer i samhället.